13.08 i matet B, eller 13.12 i matet 1A. Malin och Leila har delat en pizza i två olika stora delar. Vi säger halva halva då. Malin har ätit 3/8. Så Malin. Malin. Tre åttondel. Och Leila. 5/8. Med 3/5. Femtedelar. Som ni ser igen. Det är grundbegrepp det här. Att om de har samma täljaren och lika nämnaren. Den som är minst i nämnare. Den som har, som är störst. Så om Leila har ätit 3/5, det är nästan allting. Hon har ätit nästan allting. Men Malin har inte ätit, inte ens hälften. För Leila har ätit mer än hälften, så kan ni se här redan också. Det finns olika sätt, ni kan rita den. Ni kan titta vem har ätit mest, till exempel hälften. 3/5 är mer än hälften. 3/8 är mindre än hälften. Så ni kan se direkt att Leila har ätit mest. Eller grundbegrepp som säger att om ni har likadant täljaren. Och den som har är minst i nämnaren, det är den som är mest. Kanske det är svårt att se just nu, men så är det.